I Sverige finns över 5 000 naturreservat och 30 nationalparker. Jag har som mål att besöka så många som möjligt och har tagit sikte på de lägst hängande frukterna i mitt närområde. Idag tar jag med er på en vandring i Stensjöns naturreservat i norra Örebro län. Reservatet bildades 2005, så det är ett rätt ungt reservat. Utifrån slitaget på stigarna så ser det inte speciellt välbesökt ut. Det är lite märkligt då det är en lagom slinga att gå runt i reservatet. Stensjöns naturreservat ligger några kilometer ifrån närmsta by, nästan 2 mil norr om staden Nora. Från den lilla parkeringen går vandringsleden norrut mot sjön. Det är runt 1 kilometer att gå innan rundslingan börjar. Vi valde att gå motsols på rundslingan då leden går i en lov en bra bit ifrån sjöns östra strand. Som i så många andra naturreservat i den här delen av landet så är tretåig hackspett en fågel som kan finnas här. Vi såg den dock inte, men däremot fanns gott om myggor, myror och en och annan trollslända. Vi besökte reservatet runt midsommar. Bevis på att området används för att framställa kol till de många hyttorna i Bergslagen finns det gott om. Vi gick förbi flertalet kolbottnar och ruiner av kolarkojor. Det är tydligt utmärkta med små skyltar av trä. Stensjöudden. När vi kom tillbaka till sjön stannade vi för att fika. Det blåste lite så myggen höll sig på avstånd. Däremot var marken full av myror så det var svårt att hitta en vettig plats att sätta sig på. Det finns ingen iordningställd rastplats i reservatet, men på sjöns södra sidan finns gott om ställen att stanna på med utsikt över den lilla sjön.
Många dras till den orörda naturen runt våra fjäll. Men naturreservaten som är utspridda över landet bjuder på minst lika fina naturupplevelser. Det är heller inte ovanligt att man får ett helt naturreservat för sig själv. Total sträcka att gå är runt 6 kilometer, ungefär 130 höjdmeter. För oss tog det inklusive fikastopp lite drygt 2 timmar. Terrängen i sig är inte svår att gå i, men det finns några branta backar. Den bästa tiden är nog att besöka reservatet på försommaren innan myggen kläcks för säsongen. Eller varför inte vänta till november när den första markfrosten kommer.